Så där. Då ska jag ta och titta på det här uttrycket. Värdet av uttrycket det är 30. Sätt in en parentes som ändrar räkneordningen och bestäm det nya värdet. Och då ska vi se här, hur ska vi göra det? Jo, vi kan ju lägga en parentes på det här sättet. Jag sätter den efter tvåan och efter trean så här. Så att vi får Multiplikationen där och multiplikationen där. Och så ser vi vad som händer. För gör jag på det här sättet så måste jag räkna ut den här parentesen först. Så jag får då 2 multiplicerat med 3 upphöjt till 2. Jag skriver parentesen här. 3 upphöjt till 2, det är 9. Adderat med 3. Slut parentes multiplicerat med 4. Och nu kan jag ju räkna den här multiplikationen. 2 multiplicerat med 4 den är 8. Sen ska jag multiplicera med värdet som finns i parentesen. 9 adderat med 3 som är 12. Och vad blir det här då? 8 gånger 10 är 80. Och 2 gånger 8 här det är 16. Så 80 plus 16, alltså 96 får jag som värde om jag gör på det här sättet.